Jan Gradvall, välkommen. Tack så mycket. Vad börjar vi med? Jag tänkte börja med ett tips om en bok. En biografi om Barbro Hörberg. Den här är så färsk så att den finns inte ute förrän som en dryg vecka. Men det är en journalist som heter Alexandra Sundqvist som har skrivit en jättefin biografi. Och min spaning är lite grann att Barbro Hörberg, hon dog 1976 i bröstcancer. Hon var endast 43 år gammal. Ändå så känns det som att hon just nu har större inflytande än någonsin på det vi hör i Sverige. Som textförfattare? Ja, som textförfattare. Lisa Ekdahl nämner henne. Precis, det finns många. Uh-huh. Vi kan kolla lite när hon sjunger sin låt med ögon känsliga för grönt. Mm. Sliga för grönt och kastanjeblad som paraplyer, och våra händer känsliga för allt som är skönt. Vi är en duva av papper. Åh, härligt. Jag har försökt få min man att lära spela den där för mig i 10 år. Det har jag inte lyckats ännu. Det är min absoluta favorit. Ja, men den är jättefin. Men det är intressant med att den här typen av framträdande som är någon sorts Paris-vis tradition. Innan det här hon sjunger så talar hon lika mycket som hon sjunger. Det är liksom poesi, skådespeleri och musik samtidigt. När 80-talet sen kom och 90-talet var det här extremt ute. Det här var ju så här mossigt gammalt. Nu har man gått tillbaka, så nu ser man helt plötsligt de här influenserna, tycker jag. Mm. Om man tittar exempelvis på Magnus Uggla, som igår valdes in i Swedish Music Hall of Fame. Barbro Hörberg valdes in förra året för övrigt. Och Barbro Svensson i år. Barbro Svensson tillsammans med Magnus Uggla. Men han har ju en show som han reser runt med som är otroligt bra, som är självbiografisk, som egentligen mer tal än sång. Och han har det här väldigt nära personliga tilltalet, som jag skulle vilja säga har paralleller till det Barbro Hörberg gjorde. Hon var också väldigt influerad av Jacques Brel. Jacques Brel älskade Bowie, Uggla älskade Bowie. Man kan rita så här influenser dit. Och sen Uje Brandelius rekommenderas från Dr. Cosmos, som har också en självbiografisk show som jag tycker, precis som Uggla, att man verkligen ska se. Där det också finns det här. Mm. Så att det är intressant. Helt plötsligt ser man Barbro Hörberg överallt. Så att den här biografin kommer väldigt lägligt, tycker jag. Det är bra, för det där kondenserar budskapet. Ordet blir viktigt på ett sätt som det verkligen inte är på 80-90-talet. Nej, verkligen. Mm. Precis, då var det ju verkligen så här produktioner, attityden och så. Det här är ju verkligen, man kan nästan se texterna framför sig när hon sjunger om så. Mm. När kommer den boken nu? Den kommer om en dryg vecka kan man lägga rabarber på boken.